Nu har arbetet med EU:s Digital Services Act, DSA, börjat anta konkreta former. Det som speciellt intresserar oss, det är att man har flaggat för enhetliga regler mot hat och hot på nätet. Det vill säga gemensamma EU-regler om vad som får skrivas och sägas i sociala medier. Det är många EU-länder som har gått före på egen hand. Till och med Sveriges digitaliseringsminister Anders Ygeman, Socialdemokraterna, har flaggat för att han vill se sån lagstiftning, även om just han anser att det nog kanske ändå är bättre om EU går före med gemensam lagstiftning. Och det är i sammanhanget speciellt två länder som går före. Det är Frankrike och det är Tyskland. I Tyskland har man lagt fram ett nytt lagförslag som skärper den redan hårda nätstegelagen, som ju säger att hat och hot på nätet måste tas bort inom 24 timmar. Det nya lagförslaget, det kräver dessutom att de sociala nätverken och plattformarna själva identifierar hot och hat, plockar ner det och sedan anmäler detta till myndigheterna. Hur detta ska gå till, ja, det är oklart. Om det överhuvudtaget är möjligt, då får det bli genom någon form av automatisk filtrering. Men vi vet ju redan från EU:s upphovsrättsdirektiv att sån filtrering, den kan inte ta hänsyn till sammanhang och den kan inte förstå kontext. Vilket leder till en risk för överfiltrering där man tar bort allt som möjligtvis kan misstänkas vara kontroversiellt. Vi vet dessutom att EU-lagstiftning ofta utgår från den strängaste lagstiftningen i medlemsstaterna. Så vad som är fallet här är alltså att vi riskerar att få just den tyska och franska lagstiftningen fast gällande för hela EU. Dessutom så finns det en risk för att The Digital Services Act kommer att innebär att man skrotar e-handelsdirektivets förbud mot svepande övervakning av allt som användarna har för sig på nätet. För om man ska ha automatisk filtrering, om man ska kontrollera allt som alla människor lägger upp, ja, då blir det ju just svepande övervakning av allting som människor har för sig på nätet. Och dessutom så kan The Digital Services Act komma att bli dödsstöten för budbärarimmuniteten. Det vill säga att nätoperatörer och nätplattformar inte är ansvariga för vad deras användare har för sig. Och det här är ju då ett regelverk som står i direkt strid med till exempel den nya tyska lagen. Så vi får väl se vad som händer på EU-nivå, men risken är som sagt att man som vanligt kommer att ägna sig åt worst practice, det vill säga att man tar de hårdaste lagarna, den strängaste lagstiftningen och gör europeisk lag av alltihop. Så det här är någonting att hålla ögonen på den närmaste tiden och rent av de närmaste åren. Men man kan räkna med att The Digital Services Act är ett paket som kommer att klubbas under den innevarande mandatperioden för Europaparlamentet och EU-kommissionen. Men som sagt, det kan bli en lång och hård strid. I samband med arbetet med EU:s Digital Services Act så hörs det dessutom en del röster som är upprörda över att EU inte har några nätjättar, några sociala medieplattformar på samma sätt som USA har. Och för att kompensera det här så hoppas man nu att EU ska bli stort på molnplattformar för företag och myndigheter. Men här finns ju faktiskt ett underliggande förhållande, nämligen det faktum att EU i sin iver att göra livet surt för de amerikanska nätjättarna har infört så mycket krångliga och komplicerade och onödiga och drakoniska regler att det helt enkelt börjar bli omöjligt att bedriva sån här verksamhet baserad i Europa.
Så det kanske är därför vi inte har några nätjättar. Det kanske helt enkelt är EUs eget fel. En annan kort nyhet från veckan, det är att Europol, som är det europeiska polissamarbetet, nu ska börja hjälpa EUs medlemsstater att knäcka krypterade enheter och meddelanden. Sånt har man tidigare begärt hjälp med bland annat från amerikanska myndigheter och från privata företag på olika platser i världen. Men nu ska alltså den möjligheten även finnas in-house hos Europol. Och vi avslutar med det som är veckans stora nyhet i flödet kring nätfrågorna. Nämligen att USA har begärt WikiLeaks grundare och redaktör Julian Assange utlämnad från Storbritannien, misstänkt för bland annat dataintrång och spioneri. Maxstraffet för detta, om han skulle utlämnas och dömas, det är upp till 175 år i fängelse, det vill säga livstid. Och samtidigt som insatserna är höga för Julian Assange del personligen, så står det också en del viktiga principer på spel. För det första, kan en publicist hållas ansvarig för hur deras källor och visselblåsare har kommit över sitt material? För om så är fallet, ja, då kommer ju ingen våga befatta sig med läckt material, läckor och visselblåsare längre. För det andra, kan publicistisk verksamhet likställas med spionage? För om det är så, då blir det ju omöjligt för i vart fall amerikanska media att överhuvudtaget avslöja missförhållanden inom stat och förvaltning. Och vi ska komma ihåg att det som har publicerats av WikiLeaks, det har ju även publicerats av andra medieföretag, mediegiganter som The New York Times, The Guardian och Der Spiegel. Så om Assange hålls ansvarig för spionage, ja, då kommer det också drabba dem och alla andra media. Och slutligen så måste man ju fråga sig om spionage verkligen är ett begrepp som är tillämpbart när det gäller att avslöja missförhållanden, maktövergrepp, maktmissbruk och politisk dubbelspel för det egna folket. Jag menar, spioneri är ju normalt någonting man utför för främmande makt. Men i WikiLeaks fall så har det ju handlat om att exponera fulspel för det amerikanska folket. Och även naturligtvis för resten av världen. Men framförallt så är det ju amerikanska folket som har fått möjlighet att se hur deras valda representanter och dess funktionärer beter sig. Så att man kan ställa dem till ansvar i demokratiska val. Om detta är spionage och man inte ska få ägna sig åt detta, ja, då blir det ju också i princip omöjligt att ställa politiker och andra ansvariga till svars, vilket i sin tur undergräver hela det demokratiska systemet. Ja, den här rättsprocessen, den kommer säkerligen att pågå i många månader och vi får anledning att återkomma till den. Under tiden så följer du utvecklingen på 5 juli.se.